Bra. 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 Sjunga. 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 Värma. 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 Fläsk. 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 Vilja. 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 Ganska. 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 Känna. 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 Spela. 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 Stänga. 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 Tå. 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 Bra. Bra. Sjunga. Sjunga. Värma. Värma. Fläsk. Fläsk. Vilja. Vilja. Ganska. Ganska. Känna. Känna. Spela. Spela. Stänga. Stänga. Tå. Tå. Torr. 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 Köpa. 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 Bok. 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 Frånvarande. Frånvarande. Frånvarande.
Frånvarande. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Läkare. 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 Punkt. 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 Suddgummi. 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 Sälja. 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 Kall. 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 Torr. Torr. Köpa. Köpa. Bok. Bok. Frånvarande. Frånvarande. Koka upp. Koka upp. Läkare. Läkare. Punkt. Punkt. Suddgummi. Suddgummi. Sälja. Sälja. Kall. Kall. Skriva. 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 Grå. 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 Väska. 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 Get. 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 Klassrum. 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 Ha. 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 Ringa. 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 Falla. Falla.
Falla. Falla. Nötkött. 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 Tandläkare. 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 Skriva. Skriva. Grå. Grå. Väska. Väska. Get. Get. Klassrum. Klassrum. Ha. Ha. Ringa. Ringa. Falla. Falla. Nötkött. Nötkött. Tandläkare. Tandläkare. Kläder. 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 Gå. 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 Salt. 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 Ut. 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 Fröken. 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 Ful. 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 Studerande. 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 Svår. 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 Känsla. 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 Tärningar. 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 Kläder. Kläder. Gå. Gå. Salt.
salt ut ut fröken fröken ful ful studerande studerande svår svår känsla känsla tärningar tärningar simma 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 långsam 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 arg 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 använda sig av använda sig av använda sig av använda sig av knä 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 tycka om tycka om tycka om tycka om axel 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 billig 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 göra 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 säker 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 simma simma långsam långsam arg arg använda sig av använda sig av knä knä tycka om axel axel billig billig göra göra säker säker
Lektion. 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 Vän. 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 Tjock. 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 Volleyboll. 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 Penna. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Tillbaka. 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 Tumme. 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 Sjuk. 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 Så. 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 Lektion. Lektion. Vän. Vän. Tjock. Tjock. Volleyboll. Volleyboll. Penna. Penna. Stanna kvar. Stanna kvar. Tillbaka. Tillbaka. Tumme. Tumme. Sjuk. Sjuk. Så. Så. Häftigt. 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 Lycklig. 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 Betala. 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 Blåsigt. Blåsigt. Blåsigt.
Blåsigt. Vatten. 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 Moster. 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 Familj. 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 Groda. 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 Armbåge. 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 Potatis. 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 Häftigt. Häftigt. Lycklig. Lycklig. Betala. Betala. Blåsigt. Blåsigt. Vatten. Vatten. Moster. Moster. Familj. Familj. Groda. Groda. Armbåge. Armbåge. Potatis. Potatis. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Oroa. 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 Brorsan. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tror. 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 Farbror. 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 Kort. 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 Fisk. Fisk.
Fisk. Fisk. Ledsen. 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 Röd. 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 Lära sig. Lära sig. Oroa. Oroa. Brorsan. Brorsan. Tvärs över. Tvärs över. Tror. Tror. Farbror. Farbror. Kort. Kort. Fisk. Fisk. Ledsen. Ledsen. Röd. Röd. Skicka. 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 Måla. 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 Räv. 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 Hatt. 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 Följ. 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 Svart. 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 Lärare. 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 Äta. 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 Svag. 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 Rik. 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 Skicka. Skicka. Måla. Måla. Räv.
Brev. Hatt. Hatt. Följ. Följ. Svart. Svart. Lärare. Lärare. Äta. Äta. Svag. Svag. Rik. Rik. Kropp. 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 Tacka. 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 Resten. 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 Gryta. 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 Orm. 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 Lång. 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 Blomma. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Jacka. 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 Valp. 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 Kropp. Kropp. Tacka. Tacka. Resten. Resten. Gryta. Gryta. Orm. Orm. Lång. Lång. Blomma. Blomma. Känna till. Känna till. Jacka. Jacka. Valp. Valp.
Fråga. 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 Peppar. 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 Ung. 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 Näsa. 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 Stövlar. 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 Räkna. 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 Mycket. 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 Skrivbord. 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 Öppna. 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 Ner. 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 Fråga. Fråga. Peppar. Peppar. Ung. Ung. Näsa. Näsa. Stövlar. Stövlar. Räkna. Räkna. Mycket. Mycket. Skrivbord. Skrivbord. Öppna. Öppna. Ner. Ner. Växa. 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 Mor. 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 Lätt. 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 Leva. Leva. Leva.
Leva. Ge. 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 Kyckling. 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 Tvätta. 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 Molning. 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 Hund. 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 Både. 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 Växa. Växa. Mor. Mor. Lätt. Lätt. Leva. Leva. Ge. Ge. Kyckling. Kyckling. Tvätta. Tvätta. Molning. Molning. Hund. Hund. Både. Både. Trevlig. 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 Döda. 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 Stor. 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 Kanin. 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 Anlända. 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 Sväng. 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 Efter. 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 Cykel. Cykel.
cykel, cykel, mjölk, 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 gul, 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 trevlig, trevlig, döda, döda, stor, stor, kanin, kanin, anlända, anlända, sväng, sväng, efter, efter, cykel, cykel, mjölk, mjölk, gul, gul, bära, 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 tala, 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 öra, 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 kontrollera, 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 kock, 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 på, ring upp, ring upp, ring upp, ring upp, gris, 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 bära, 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 springa, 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 bära, bära, tala, tala, öra,
Öra. Kontrollera. Kontrollera. Kock. Kock. På. På. Ring upp. Ring upp. Gris. Gris. Bära. Bära. Springa. Springa. Säga. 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 Myra. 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 Dö. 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 Vita. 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 Prova. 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 Nu. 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 Start. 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 Farfar. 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 Stå. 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 Dörr. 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 Säga. Säga. Myra. Myra. Dö. Dö. Vita. Vita. Prova. Prova. Nu. Nu. Start. Start. Farfar. Farfar. Stå. Stå. Dörr. Dörr.
Smörgås. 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 Väder. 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 Gammal. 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 Stark. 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 Inbjudan. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Tand. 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 Stol. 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 Av. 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 Växla. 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 Smörgås. Smörgås. Väder. Väder. Gammal. Gammal. Stark. Stark. Inbjudan. Inbjudan. Ha kvar. Ha kvar. Tand. Tand. Stol. Stol. Av. Av. Växla. Växla. Lim. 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 Igen. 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 Lära. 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 Lyssna. Lyssna. Lyssna.
Lyssna. Färg. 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 Tå. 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 Ljuv. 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 Sax. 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 Björn. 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 Hungrig. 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 Lim. Lim. Igen. Igen. Lära. Lära. Lyssna. Lyssna. Färg. Färg. Tå. Tå. Ljuv. Ljuv. Sax. Sax. Björn. Björn. Hungrig. Hungrig. Ris. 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 Ben. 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 Rena. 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 Hitta. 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 Djur. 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 Post. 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 Bakom. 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 Hög. Hög.
Hög. Hög. Fot. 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 Mage. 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 Ris. Ris. Ben. Ben. Rena. Rena. Hitta. Hitta. Djur. Djur. Post. Post. Bakom. Bakom. Hög. Hög. Fot. Fot. Mage. Mage. Skrika. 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 Slips. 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 Sätta. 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 Sjuksköterska. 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 Dryck. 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 Promenad. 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 Smutsig. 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 Låg. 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 Prata. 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 Golv. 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 Skrika. Skrika. Slips. Slips. Sätta.
sätta. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Dryck. Dryck. Promenad. Promenad. Smutsig. Smutsig. Låg. Låg. Prata. Prata. Golv. Golv. Jobb. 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 Dra. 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 Kjol. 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 Studie. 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 Baseball. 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 Se. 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 Dålig. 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 Ansikte. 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 Komma. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Jobb. Jobb. Dra. Dra. Kjol. Kjol. Studie. Studie. Baseball. Baseball. Se. Se. Dålig. Dålig. Ansikte. Ansikte. Komma. Komma. Skaffa sig. Skaffa sig.
Byxor. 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 Katt. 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 Våt. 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 Fylla. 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 Kärlek. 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 Dotter. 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 Blåsa. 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 Kök. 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 Får. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Byxor. Byxor. Katt. Katt. Våt. Våt. Fylla. Fylla. Kärlek. Kärlek. Dotter. Dotter. Blåsa. Blåsa. Kök. Kök. Får. Får. Kolla på. Kolla på. Hård. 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 Dansa. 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 Mormor. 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 Sylt. Sylt. Sylt.
Sylt. Nacke. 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 Aldrig. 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 Dröm. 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 Godis. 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 Lejon. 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 Fånga. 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 Hård. Hård. Dansa. Dansa. Mormor. Mormor. Sylt. Sylt. Nacke. Nacke. Aldrig. Aldrig. Dröm. Dröm. Godis. Godis. Lejon. Lejon. Fånga. Fånga. Små. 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 Strumpor. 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 Plocka. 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 Mun. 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 Läsa. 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 Bröst. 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 Go. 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 Sluta. Sluta.
Sluta. Sluta. Närvarande. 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 Kanske. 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 Små. Små. Strumpor. Strumpor. Plocka. Plocka. Mun. Mun. Läsa. Läsa. Bröst. Bröst. Ko. Ko. Sluta. Sluta. Närvarande. Närvarande. Kanske. Kanske. Sova. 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 Runt. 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 Caps. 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 Steka. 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 Förstå. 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 Avsluta. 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 Baka. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Kniv. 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 Rör. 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 Sova. Sova. Runt. Runt. Caps.
Keps. Steka. Steka. Förstå. Förstå. Avsluta. Avsluta. Baka. Baka. Ha sönder. Ha sönder. Kniv. Kniv. Rör. Rör. Flyga. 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 Runda. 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 Socker. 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 Mat. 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 Sur. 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 Behöver. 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 När. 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 Förlåt. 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 Polis. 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 Tallrik. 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 Flyga. Flyga. Runda. Runda. Socker. Socker. Mat. Mat. Sur. Sur. Behöver. Behöver. När. När. Förlåt. Förlåt. Polis. Polis. Tallrik. Tallrik.
Skratt. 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 Gråta. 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 Ägg. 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 Låna. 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 Frukost. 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 Hata. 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 Hoppa. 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 I. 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 Vår. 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 Grön. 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 Skratt. Skratt. Gråta. Gråta. Ägg. Ägg. Låna. Låna. Frukost. Frukost. Hata. Hata. Hoppa. Hoppa. I. I. Vår. Vår. Grön. Grön. Klocka. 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 Hoppas. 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 Middag. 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 Ensam. Ensam. Ensam.
Ensam. Bra. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Skön. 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 Fotboll. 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 Varm. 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 Skära. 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 Klocka. Klocka. Hoppas. Hoppas. Middag. Middag. Ensam. Ensam. Bra. Bra. Njut av. Njut av. Skön. Skön. Fotboll. Fotboll. Varm. Varm. Skära. Skära. Anka. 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 Borsta. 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 Brun. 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 Törstig. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Arm. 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 Snabb. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska.
Vegetabiliska. Vegetabiliska. Häst. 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 Börja. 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 Anka. Anka. Borsta. Borsta. Brun. Brun. Törstig. Törstig. Ha på sig. Ha på sig. Arm. Arm. Snabb. Snabb. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Häst. Häst. Börja. Börja. Snabbt. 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 Gaffel. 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 Mus. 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 Dyr. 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 Flytta. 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 Bakåt. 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 Leende. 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 Öga. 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 Vänta. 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 Linjal. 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 Snabbt. Snabbt. Gaffel. Gaffel. Mus.
Mus. Dyr. Dyr. Flytta. Flytta. Bakåt. Bakåt. Leende. Leende. Öga. Öga. Vänta. Vänta. Linjal. Linjal. Höger. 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 Bröd. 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 Håll. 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 Söt. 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 Tidigt. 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 Fattig. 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 Arbete. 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 Ursäkt. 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 Dun. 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 Hjälp. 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 Höger. Höger. Bröd. Bröd. Håll. Håll. Söt. Söt. Tidigt. Tidigt. Fattig. Fattig. Arbete. Arbete. Ursäkt. Ursäkt. Dun. Dun. Hjälp. Hjälp.
Kör. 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 Delfin. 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 Sitta. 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 Skjorta. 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 Lila. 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 Elefant. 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 Blå. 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 Träffa. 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 Beröm. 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 Besök. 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 Kör. Kör. Delfin. Delfin. Sitta. Sitta. Skjorta. Skjorta. Lila. Lila. Elefant. Elefant. Blå. Blå. Träffa. Träffa. Beröm. Beröm. Besök. Besök.